Färjaryds församling som ingår i Hyltebruks pastorat har två kyrkor. Den andra är Hyltebruks kyrka. Men församlingens enda kyrkogård finns här i Färjaryd. Det var när pappersbruket i Hyltebruk byggdes i början av 1900-talet orten expanderade kraftigt och församlingen mångdubblades som behovet för ytterligare en kyrka uppstod. 1924 uppfördes därför Hyltebruks kyrka. Färjaryds kyrka hade då mindre än 100 år på nacken. Den uppfördes i mitten av 1840-talet och ersatte då en medeltida stenkyrka. Denna första kyrka finns omnämnd år 1311. Ritningar till den nuvarande kyrkan hade ursprungligen upprättats av Johan Karlberg på Överintendentsämbetet. Men dessa följdes inte. Istället gjorde byggmästare Peter Pettersson egna ritningar, enligt uppgift kopierade efter det som gjordes vid Åkers kyrka utanför Vaggeryd. Under arbetet med Färjaryds kyrka inträffade en olycka. Man hämtade lera till murningen från ett lertag längre upp vid Nissan. En fullastad prom tippade och de tre männen som var ombord och vars stövlar satt fast i leran kunde inte komma loss. De drunknade alla tre. Det var gifta män och deras änkor väntade samtliga barn. Efter en tid föddes tre pojkar som alla fick sina fäders namn. Kyrkan togs i bruk den första söndagen i advent 1846. I det 18 meter höga tornet hänger det två klockor som tidigare hängde i den gamla kyrkan. Altartavlan med motivet Korsnedtagningen är målad 1874 av konstprofessor Martin Eskil Winge. Vid en renovering 1985 försågs kortaket med målningar föreställande de fyra evangelistsymbolerna utförda av konstnär Sven-Bertil Svensson från Räpplinge på Öland. Det är två änglafigurer som hänger fram i koret på ömse om altartavlan är skurna i början av 1900-talet av en församlingsbo, Karl Roth. Dopfunten av sandsten är daterad till 1200-talet. Den fanns tidigare i Långaryds kyrka och kom hit 1882 för att som det står, ”här förvaras och användas till sitt avsedda bruk”. Socken, som också är i sandsten är tillverkad av skulptör Erik Nilsson från Harplinge. Den nuvarande predikstolen, som kostade församlingen 175 riksdaler är tillverkad av snickaren Andreas Lindqvist från Hokult och kom på plats 1871. Den tidigare predikstolen flyttades då till tonkammaren. Orgen som beställdes 1863 av Marcusen och Sön i Obendro i sydvästra Danmark kostade församlingen 7 500 riksdaler.